Foto Marco Trovati TT NTB Scanpix Estelle Alfan Sportbladet 15 mars 2018 klockan 19.31 Åre. Frida Hansdotter, Anna Sven Larsson, Mattias Hartin och André Myhrer kör lagtävlingen för Sverige med Emelie Wikström och Mats Olsson som reserver. Men det dröjde innan åkarna fick beskedet. Jag tycker att det är skitkonstigt att de inte säger något, säger Estelle Alfant. Sverige var en av de stora favoriterna i lagtävlingen i OS efter att ha tagit medalj i alla världsmästerskap. Men i Pyeongchang tog det slut redan kvartsfinalen. I år går laget med dubbla OS-guldmedaljörer för revansch. Andra Myhrer, Mattias Hardin, Frida Hansdotter och Anna Sven Larsson kommer att köra precis som i OS. Mats Olsson och Emelie Wikström tar reservplatserna. Fantastiskt att få avsluta på hemmaplan, men det dröjde innan åkarna själva fick beskedet. Strax före 7 före torsdagen hade de fortfarande inte fått någon information, vilket gjorde Estelle Alfant frustrerad. Jag vet faktiskt inte om jag ska köra. Jag tycker att det är skitkonstigt att det inte säger något. Men jag tror inte att jag ska köra. Jag har tränat idag och de andra gjorde inte det. Jag har ont i ryggen också, så det är ingen bra idé om jag ska köra innan, säger hon. Frida Hansdotter, som är tillbaka i Sverige efter OS-guldet i Pyeongchang, är i alla fall laddad. Det ska bli kul. Det känns fantastiskt att få avsluta på hemmaplan. Det är väldigt få gånger det är i final i Åre. Samtidigt som det är skönt att säsongen börjar lida mot sitt slut, säger hon. Ladda ner Sportbladets egna app du också klockan 00.20 gratis. Ladda ner Sportbladets app i iPhone.